Hej och välkommen till Kjell Company. Mitt namn är Andreas och idag ska vi titta på en drönare från Rise Tellu. Tello är en väldigt kompakt men supersmart drönare med massvis med roliga funktioner för hela familjen. Och behöver vi titta på Kartongen så är den orange och svart. Och Längst ner i högra hörnet står det Power by DJI. Precis bredvid står det Intel Inside och vi använder en Intel-processor i den här drönaren. så det är jätte, jättebra. Tittar vi Tittar På baksidan så har vi en bild på drönaren och sen även lite information om drönaren precis under till. Så jag tycker Det är dags att vi öppnar upp den direkt och ser vad som ingår i paketet. Så Det första vi ser är då... Drönaren lägger den åt sidan här och sen längst ner så har vi ett litet, litet paket här där vi först och främst har ett batteri och sen extra propeller. Och Det sista som medföljer i paketet är manualen och den är här. Det första som jag märker när jag håller Tello i handen är att den är extremt lätt. Den väger enbart 80 gram men känns ändå väldigt välbyggd. Vi har en vit färg på framsidan, där står Tello. Längst fram på drönaren så är det en 720p-kamera. Så väldigt kompakt med väldigt hög upplösning. Baktill sätter vi in batteriet. som är här och Batteriet håller i 13 minuters flygtid och vi laddar det på en en och halv timme. Under till så har vi sensorer som känner av ifall du flyger för nära, du är för lågt ner, till exempel jag sätter in min hand. så kommer den automatiskt att flyga upp så den inte kraschar in i din hand eller något liknande. Det här är fyra stycken rotorblad och med det medföljande tillbehöret så kan du enkelt och lätt byta ut dessa ifall du skulle behöva. Och Precis bredvid så har vi fyra stycken rotorskydd som gör att ifall du någonsin skulle tappa kontrollen över drönaren så kommer dessa skydda dig om du kör in i en vägg eller liknande. På ena sidan av tellen finns det en knapp och det är här du sätter igång, stänger av och synkroniserar till Mobilen. Och På andra sidan så finns det en Micro-USB-ingång och det är här du laddar drönaren. Och Med tanke på laddning så har jag inte riktigt laddat drönaren än. Batteriet är här så jag får ta och göra det. så är jag alldeles strax tillbaka så börjar vi flyga lite. Batteriet är laddat så vi sätter in det i drönaren och trycker på startknappen på sidan. Vi ser att det börjar blinka så nu är det dags att starta appen och börja nästa process med att ansluta till drönaren. Så vi ser här nu så står det Connect Othello så då gör vi det. Och vi kommer in till Wifi, här, ansluter till drönaren och går tillbaka till appen. Och väl inne i appen så ser vi att vi har en live-feed som jag rör lite grann på. Den. Så ser ni att det går direkt från drönaren in här. Och layouten i appen fungerar så som följande. Att vi har två stycken cirklar på vänster och höger sida och det är där du manövrerar ditt plan. Vänster sida kommer att göra så att drönaren åker upp eller ner och eller att den roterar till vänster eller höger. Höger cirkel gör att vi åker fram eller tillbaka, upp eller ner. Det är väldigt enkelt, men det tar en liten stund att öva på. Så nästa steg uppe i vänster hörnet är en liten cirkel med en pil upp. Och det är här vi gör en automatisk take-off. Om jag skulle dra fingret från vänster till höger så kommer den automatiskt starta och åka upp i luften och hovra där uppe. Men det ska vi inte göra just nu, det kommer vi göra om en liten stund. Och nästa steg är de olika flight modesen. Och det ska jag också visa om en liten stund. Då är det dags för första take-off. Vi trycker på knappen och slidar till höger. Så ser vi att drönaren sätts igång och att den åker upp i luften. Och som ni ser här nu, att om jag åker ena sidan så åker den dit och andra sidan dit. Där. Så Det är en väldigt smidig och enkel drönare att ha att göra med. Men eftersom jag är begränsad här inne så tycker jag att vi går ut och testar lite mer. Då är det dags att testa de olika flight modes Den första är throw and go”. Det är att du håller drönaren i handen, kastar iväg den, så kommer den automatiskt att starta och hovra på sin plats, alltså stå still. Nästa är 8D-flips. och Det är att du ritar till exempel en åtta eller en cirkel och liknande, så kommer drönaren att göra olika slags flips. och Det är jätteskoj. Jätte, Nästa är “bounce mode”. Det är att du ställer drönaren på en platt yta som ett bord och då kommer den åka upp och ner på samma plats. Nästa är “up and away” och det är att drönaren kommer att åka iväg en liten bit bakåt och uppåt och filma dig. Nästa är 360. det är ett exempel att Om du är en grupp med vänner och drönaren är i mitten så kommer den snurra 360 grader och filma alla dina vänner. Nästa steg är cirkel. och det är då att då Du står på din plats, drönaren kommer att snurra runt dig flyga runt dig alltså och filma dig. Så det finns väldigt mycket roligt med den här drönaren att göra. Jag hade jätteroligt att flyga runt på den här en stund jag vet att många där ute kommer även att uppskatta den här lilla och kompakta drönaren från Rice Tello. Eh, jättesmidig, enkel att ha att göra med och skulle ni någonsin behöva lite fler tillbehör så får vi extra rotorskydd. Mm. Vi har extra rotorblad och även extra batterier. Och Batteriet är extremt bra om du skulle vilja flyga lite längre. Ett batteri 13 minuter, två stycken 26 minuter. Som sagt, Tellon är en jätterolig, smidig drönare för hela familjen. Tack för att ni tittade. Vi ses väldigt snart igen. Ha det bra, hej då!